tjo. Kan vi klippa klorna lite? Ska vi klippa klorna? Ja. Tjo. Ska vi göra. Ska vi klippa lite. Ska vi göra. Jag orkar inte bråka med det. Jag tittar på den här, jag klipper lite på den också. Mm. Vi kan filma lite till. Jag har inte, man kan se hemma. Där tar vi ta lite mer. Den kan vi ta lite mer på. Filtjärn kanske. Så. Där. 20. 20.